välkomna till ett nytt fräscht avsnitt i veckans Prestera Mera. Och nu har vi med oss en gammal men ung gäst. En skidåkare som just nu slipper åka skidor. Emma Ribom. Ja, välkommen in i eten direkt. Ja. Välkommen in i podden. Världens kortaste intro, bara bam bam, in med dig. Alltså folk vill ju inte lyssna på oss när vi intervjuar andra. Nej, det vill man inte. Vi är inte så roliga faktiskt. Ja, vi pratar ju alla andra avsnitt, så nu ska vi lyssna på dig. Det är roligt. Ja, du var med i avsnitt 243 och du gick igenom din karriär egentligen från mer eller mindre du typ kunde gå till att du var där du var i maj 2020. Sen dess har det hänt lite grejer. Du har haft en jättefin utveckling, du har fått köra OS, du har presterat fantastiskt. Så jag tänker, för de som inte vill pausa och hoppa tillbaka till 243, vill du försöka göra ett par minuter förklaring, vem är Emma Ribom? Oj, vilken start på podden. Nej, men jag är skidåkare, precis. Och jag är ju numera 24 år gammal, jag fyller 25 i november. Så att jag är glad att ni fortfarande ser att jag är ung. Ja, men vi är 35-36. För jag börjar nästan få lite åldersnöja. Nej, men jag åker längdskidor och ja, tränar och tävlar på elitnivå. Och tycker att det är så himla kul. Både med träning och tävling. Ja, jag vet inte. Det är ungefär jag. När jag inte tränar så hänger jag gärna ut i naturen. Älskar att gå på topptur på våren och paddlar kajak på sommaren och sådana grejer. Så att jag är aktiv. Mm. Var sitter du just nu? Nu sitter jag faktiskt i en bastu som har blivit poddstudion för dagen. Jag är uppe i Kalix faktiskt och mina föräldrar som bor här uppe. Så jag hamnar i deras bastu när de själv hänger i stugan så får jag podda här. Men det funkar. Du har en väldigt vacker utsikt. Vi fick faktiskt kolla bara för ett par minuter sedan var du faktiskt blickar utifrån. Så jag hoppas att du har flyttat ner telefonen lite grann med datorn så att du ser ut också. Ja, jag tycker det är så fint. Vi var tvungna att fråga vart du är, för vi ser ju dig på video och det ser så himla stereotypiskt nollöst ut. Ja, men inte så, alltså, sitta i en bastu, det är självklart liksom. Ja. Ja, älskar det. Men du gjorde ju 20... Nu vet, du minns jag faktiskt inte riktigt, men var det 2021 som du faktiskt fick ta klivet upp i landslaget? Ja, men precis. Efter säsongen 2020. Ja, efter säsongen 1920 tror jag som jag fick min plats i A-landslaget. Så det är min tredje säsong där nu. Just det. Coolt. Så åren går fort. Ja, verkligen. Hur har det förändrats? Vad har det betytt för dig att kommit upp i landslaget, bortsett från tävlingar du får köra och sådär. Men vad har det betytt för dig i din satsning? Ja, men mycket. Väldigt mycket. Förstår det ska jag säga att det var väldigt mycket se och lära. Och jag kände mig väldigt ny i sammanhanget. Ny i gruppen och det var nya tränare och många idoler runt omkring en. Så det var mycket nya intryck och bara ta in det och hämta in det på något sätt. Och sen så tycker jag det är häftigt vilken resa det har varit att bara växa in i den gruppen. Och känna att man kan ta mer och mer ansvar. Dels för gruppen i stort men sen även för sin egen satsning. Så det har varit två häftiga år sedan vi poddade sist faktiskt. Och det har hänt mycket utvecklingsmässigt. Både personligt och liksom idrottsmässigt. Mm. Ja, men det är ju lite därför det var så kul att ta med dig igen. För att det är just den här stora på bara två år. Alltså om du ser det över en hel livstid eller bara en idrottskarriär. Så du måste väl ändå säga på något vis att de här två åren kanske är dina största explosionsår hittills. Eller de senaste två säsongerna i alla fall. Då tänker jag på OS, världskuppen och allting som du dratt igång med. Mm. Ja, men det har verkligen hänt mycket och jag tycker att det har varit otroligt inspirerande för jag har många gånger verkligen känt utveckling. Och det är framförallt mycket under förra sommaren och förra försäsongen och grundträningen där. Då var jag verkligen inne i flow där jag hela tiden kände att jag kunde ta kliv framåt. Klarare grejer som jag inte hade gjort förut på träning. Och då är det ju så himla häftigt att träna. Då är det ju coolt. Det är coolt att vara i den bubblan. När man känner att man utvecklas. Och jag drivs ju mycket av det. Och liksom leta vägar framåt. Och hitta nya liksom, vägar till att ta mig till målet. Så det har varit väldigt häftigt att känna den utvecklingen faktiskt.
Och den tryggheten också. Hur är det när man är i landslaget? Alltså, nu är det väl lyfts upp där som ung, som egentligen 22-åring. Mm. Ges man tid ett par år att få just se och lära, eller finns det krav att man ska prestera väldigt omgående? Tänker jag så att man, om man åker ur landslaget, för den som inte har koll på det. Nej, men det är klart att det finns tid till utveckling. Där tror jag alla, alla är väldigt inne på att längdskidåkning i mångt och mycket så krävs det tid. Det är en uthållighetsidrott och alla kan inte ta klivet upp direkt från junior. Och det är för många, och för mig var det också ganska tuffa år liksom, från att vara 18-19 till att liksom etablera sig på världscupen. Ja, så ja, många är väldigt, väldigt mån om att det ska få ta tid. Och tålamod är ju ett ord som jag har fått höra hela min skidkarriär egentligen. Så ja, det känns som en klassiker. Ja, men det är fint ändå. Jag tänkte, vi kan toucha lite grann på träningen. Liksom hur den utvecklar sig. Och så, är man i ett flow så vill man gärna, då vill man ju träna mer. Alltså, det känns ju fantastiskt. Så det är ju både en, det behövs, men det kan också vara en slippery slope. Så att man faller på fel ställe. Men innan vi touchar för mycket på träningen och bollar lite grann hur en träningsvecka, så att jag är jättenyfiken. Hur ser en tuff vecka ut typ nu, om man skulle säga, mitt under försäsongen eller mitt i säsongen? Men låt oss gå in på OS. Mm. Du var i OS, du kom femma, hjälp mig, ja? Ja, sexa. På sprinten, ja. Där står det, vi har till med anteckningar här, det missade jag. Men det var ju kallt, det var ju på hög höjd. Det var kallt, det var liksom många hit. Vill du berätta lite om OS? Hur var det att åka dit? Just tävla där, sen kom massvis med specifika frågor efter du har försökt att förklara här nu. Ja, nej, men det var ju otroligt speciellt. Otroligt speciella förhållanden. Och jag kommer framförallt ihåg vårt första pass. Vi kom ju till OS ungefär 10 dagar innan första tävlingen. Och innan det hade vi varit på pre-camp i Livigno. Men vårt första pass på OS-spåren, det var ju kallt och vi visste att det skulle vara kallt och vi visste att det skulle vara kärvt. Men så kärvt som det var i snön, det hade jag aldrig kunnat förvänta mig. För det var ju som, vi spände på oss skidorna, åkte ut från stadion och det glider ingenting. Så att vi började ju liksom ta av oss skidorna och kolla, så här, bara, men shit, har de sticklat av paraffinet eller är liksom paraffin på? För att det gick så otroligt tungt i snön. Så det var nog största skillnaden, att liksom bara vänja sig med att det kommer gå sakta och det kommer gå otroligt trögt. Och sen var det ju, det var kallt, det var väldigt kallt. Det var ju, kunde ju vara minus 20 och blåsa 14 sekundmeter. Ja, och blir det, ja, det blir otroligt kallt. Så det var ju, jag är väldigt glad att vi kom dit så pass lång tid före, så att vi verkligen fick chansen att, ja, men akklimatisera oss lite till de förhållandena som väntade. Så jag tror det var mycket värt att bara få lära känna det. Hur var resan, hur var övriga livet där de här 10 dagarna? Var det bara träning du fokuserade på, eller var det fast en tid till annat också? Och överlag, hur var liksom OS-byn för oss som inte har varit på OS ännu? Ja, men 10 dagar innan OS-start så är det ganska lite träning faktiskt för många. Utan då har liksom vi gjort jobbet och då är det ju bara in med de här nyckelpassen som man vill få in innan start. Och egentligen bara känna på skidor och känna på banan och få den här goda känslan. Så vi har ju väldigt mycket tid vid sidan om en sån gång. Så det blev ju mycket häng. Det var ju, ja, men såklart corona på den tiden också där i OSB, så det var ju ändå, vi fick ju vara lite försiktiga. Så det blev mycket häng i OS-korridoren och byggde lite pappersflygplan och tävlade om vem som kastade längst och målade lite teckningar. Men vi hade väldigt, väldigt god stämning i gruppen, så att det var en rolig tid fram till start och ja, vi hade väldigt kul. Ja, jag tjuvkikade lite i ditt Instagramflöde från OS. Du hade någon fin video där som liksom summerade när ni dansade och åkte pulker. Ja. Och liksom, jag bara typ såhär, det här ser ju ut som typ när man är med en barnfamilj på semester. Liksom. Det är allt möjligt annat än skidåkning. Ja. Alltså, det ser väldigt roligt ut. Ja, nej, men vi hade väldigt kul och man blir ju väldigt bra när man är iväg sådär och hittar liksom tid och hitta roliga saker att göra.
Och sen så blir man ju nästan som en familj. Vi var ju borta 6 veckor tillsammans. Jäklar! Att, man lär ju känna varann. Så ja. det är som en familj när man är borta sådär. Ja, 6 veckor, det är bra länge alltså. Ja, det är en halv månad nästan. Är det så det var så länge? Ja, precis. 5-6 veckor. Så vi var ju borta först 2 veckor på pre-camp då. Och sen 10 dagar innan. Och sen är ju själva OS. Vi tävlar ju över så lång tid. Så det blir ju många veckor borta. Så att man, ja, man måste ju trivas när man är iväg så där. Det är viktigt. Just det. Mm. Ja. Om vi kombinerar till förut lite grann att det var så pass kärvt. Är det någonting som har du stött på i Sverige någon gång? För det har jag haft. Du bor ju i Kalix just nu. Jag menar, det är förhållandevis långt upp. Ja. Men du har inte stött på den typen av förut ändå? Nej, alltså det var det som var så kul. För jag har ju gått skidgymnasiet upp i Gällivare också i 4 år. Och det är ju ännu längre norrut än här. Ja, verkligen. Så att jag var ju så här, bara, det här är min grej. Det här har jag stött på många gånger förut. Jag åkte i kärvsnö, jag åkte i kyla. Och jag kände så här, jag tänkte att det här ska vara till min fördel. Men jag insåg ju när jag spände på mig skidorna där att det här förut har inte ens jag åkt på. Det var liksom tjejen som kom sandpapper liksom. Ja, det var som att åka på sandpapper. Verkligen. Det är så fascinerande att snö kan ha så många olika liksom sidor liksom. Att det kan ha så många olika, det kan vara så här, så här, så här, så här liksom. Men det minns jag när vi pratade så mycket om OS att det var väldigt svårt att valla. Alltså det var ofta det var alltså på alla nationer att, liksom att det här var en utmaning att liksom lösa det. Var det även så att det fluktuerade mycket hur förut betedde sig dag till dag? Eller var det statiskt kärvt? Det var nog ganska lika. Det var en vecka där som det var kanske lite varmare och att det blev kanske lite snabbare snö. Men det var nog ganska lika och det var verkligen en utmaning för många serviceteam. Dels för att de aldrig hade fått vara där förut. Nej, precis. Tidigare olympiska spel så brukar de ofta få åka och testa banor och testa vallar och så. Men genom corona och Kina och väldigt strikta restriktioner så hade vårt serviceteam aldrig varit där. Så därav så blev det en väldigt stor utmaning för allihopa. Ja, det kan jag förstå. Men sådär, du körde sprint och du fokuserade, och det är väl det du också har tagit de största framgångarna. För de som lyssnar, hur ser en sprinttävling ut? Det är ju flera hit och sen är det final beroende på om man kommer dit då. Hur långt emellan är det? Hur långa distanser är det? Och här roligare då, hur tusan tänker man med allokering av sin kapacitet? För att liksom kunna komma hela vägen. Det här är en utmaning. Sprint är ju inte bara, det är inte en tävling utan det är många. Nej, det är ju många på en dag och det är ju lite tjusning med sprint tycker jag. Att det är så mycket faktorer som spelar in. Och en sprintdag ser ut som så att vi först börjar åka ett kval, en prolog. Sträckan är alltid samma, den är ungefär 1-1,5 kilometer kanske. Och vi åker ett kval, individuell start och de 30 snabbaste går vidare till heaten då. Och mellan kval och hit är ungefär, kan det vara 2,5 timme? 2-2,5 timme. Så där har vi ganska lång tid. Så där är det alltid in, på med torra kläder, det är sportigt, det är bars, det är lite risifruttigt, det är gels. Alla har liksom lite sin plan där på vad man försöker äta. Men där är det ändå viktigt att verkligen trycka på med energi. För sen drar ju heaten igång med kvartsfinal. 2 bästa i varje heat går vidare, plus 2 lucky losers som det kallas på tid då, 2 bästa tider. Till semifinal, och sen är det samma 2 bästa i varje heat plus 2 lucky losers går vidare till final. Så det blir en lång dag. Hur långt är det mellan Det är, vad kan det vara? Alltså, det beror ju verkligen också på om du går i första kvartsfinal eller femte. Så det kan vara ungefär 5-6 minuter mellan varje start, mellan varje hit. Så det är ju faktiskt, för man får välja, numera får man också välja vilket hit man vill gå i. Så de 30 bästa får innan start då gå och trycka på
trappar och så får man välja om man vill gå hit 1, 2, 3, 4 eller 5. Och första hitet får ju då bra mycket längre vila, medan femte hitet får ju väldigt mycket kortare vila. Så att det, där är det också, där är det också ofta ett taktiskt spel, hur man väljer att gå och om man väljer att gå tidigt eller sent. Absolut, man tar vilka man möter i varje hit då, om det är svårare motstånd i visst, ja just det. Ja, motstånd versus vilotid liksom. Exakt. Ja, ah, den är riktigt jobbig. Man står ofta där med ångest. Jag vill inte möta henne, men det är bra tid. Ja, jag kan ta henne i finalen, hoppas jag tar där. Ja, det är en avvägning. Det är alltid en avvägning. Ja, vad spännande. Gud, vad spännande. Ja. Så jag har haft på min klocka någon gång, alltså rullande. Och då har jag ju haft, alltså från kvart till final har det ju kunnat vara nästan 3-4 timmar. 3,5 timme i alla fall. Där liksom jag har haft, alltså säg en snittpuls på typ 120. Och däremellan så gör man ju liksom, ja exakt, och däremellan gör man ju maxinsatser på 3 minuter. Så att alltså en sprintdag, den är, alltså det är en tuff dag. Jag förstår. Du kan sälja det här konceptet, så här viktväktarna, ja. Som en sån här stress, som en sån här viktningskul, liksom, så här boosta upp med allt typ här. 3 minuters intensitet och sen så har du medelpuls 120 sen liksom, ja. En liten nördgrej där, jag vet inte, har du lekt med bikarbonat någonting? Nej, jag har ju inte det. Nej, jag tänkte. Ja. Det är många som kör bikarbonat. Och jag har ju länge funderat på att testa det. Och det är många som har varit på mig att jag ska testa, men jag har ju varit lite skraj där. Då ska jag testa. Ja, men då kan jag vara med och bolla lite här. För det är som sagt, det blir det utmanande liksom. Hur ska man hur gör man både kval och final liksom, och så vidare. Men det är kul att titta på att kolla hur gjorde du med det liksom. Men då kan vi säkert ta en annan gång. Kanske har en nivå till att hämta ut där då. Ja, exakt. Om man lär sig hantera det på ett bra sätt. Det kan vara kul, det är väldigt roligt. Exakt. Då ska vi säga. Men då är det som sprint överlag liksom. Det är den distansen som är den du brinner mest för. Kör du distans, alltså kör du längre distanser också någonting? Ja, men det gör jag. Jag åkte 10 km klassiskt på OS och 3 milen åkte jag på OS också. Så att det är sprint som har gått bäst hittills, utan tvekan resultatmässigt, men jag gillar ju åka distans och jag gillar ju variationen med längdskidåkning, just att du kan tävla sprint och du kan tävla distans och du kan tävla klassiskt och skate. Så det brinner jag verkligen mycket för, att kunna göra både och. Vill du välja eller alltså, är det skönt att kunna åka alltihop om man säger? Ja, det gör ju de flesta åker ju liksom mycket av det. Alltså. Ja, nej, jag vill ju fortsätta åka, kunna åka liksom både och. Ja. Men till i år så tror jag att, eller till i år så har jag försökt våga nischa träningen lite mer mot sprint. Ja. Just för att liksom, just bara våga lägga lite fler kort i en hög och se vad det ger. Det känns som att jag är väldigt nyfiken på det och jag tror att det behöver inte vara dåligt mot mina distanskvaliteter heller. Jag tror inte heller. Ja, jag tänker likadant. Så tänker jag också lite framöver. Så man blir inte, även ifall du fortfarande är ung, så är det så att jag tror att det är svårare att satsa på sprint vid 35. Ja, men lite så. Och sen så tror jag också att längdskidåkningen, det går mer och mer mot liksom högre fartresurser och det går snabbare och snabbare. Så att jag tror ju att de kvaliteterna tror jag ju blir nödvändiga framöver. Så ja, det känns kul att ha den nischen. Nästa sportare brukar man prata om att tappa lite explosivitet och fart med eftersom åldern nu vandrar uppåt. Nu är du snart 25 år gammal liksom. Så det, Nej, sluta! Du gnider in det bara, Tommy. Jag ville bara se reaktion där, men det var nog... Ja, du bara tog det och bara, jag bara såhär, vad hände där? Ja. Sen har du ju så vilja långloppskupper och sånt om man vill gå hela den vägen. Men det är ju ganska, så att vi har en stor träningsskillnad mellan, eller stor och stor, men specificiteten är väldigt stor, eller varierat mellan någon som kör för långlopp och du som fokuserar på sprint nu då såklart. Ja. Är det bra att hålla fokus? Sen har du ju tur faktiskt. Du har ju tur att en av dina väldigt goda vänner är ju världens bästa sprinters.
Just ja. Då tänker jag på Jonas Sundlin som du var nere med i Italien och tränade lite med. Och min nyfikna fråga är, hur tusan slår du henne? Hon är fantastisk och du är fantastisk, men hennes vapen mot ditt vapen var, ni är goda kompisar hela tiden, men när det är väl ett upplopp så vill man ju fortfarande vara först över mållinjen. Jag tänker Lahtis förra året, när ni tog ju alla tre på pallen, va? Du, Maja och... Nej, det var ju sjukt bra. Liksom, hur mycket... Hur är det? Hur känns det liksom? Ja, men det är ju häftigt. Vi är ett så starkt lag. Det är sjukt bra. Ja, det är riktigt coolt att vara en del av det gänget. Och det är ju så kul att kunna matcha varandra även sommartid. Och liksom sporra varandra till att ta nästa kliv. Det tycker jag är coolt. Och liksom tillsammans leta vägar framåt. Så ja, det är kul att vara en del av ett så starkt gäng. Verkligen kan jag tänka. Vad är ditt vapen skulle du säga? Oj, mitt vapen. Men jag skulle säga att det är ju att jag... Liksom om man kollar på sprintarna så är jag ju rätt uthållig också. Eftersom jag trivs ganska bra på distanslopp också. Och det tror jag kan framförallt bli en styrka. Just att klara av att åka många hit. Och det är väl någonting som jag också jobbar väldigt mycket på. Att klara av att vara bäst i finalen. Så det vill jag ska bli en styrka. Och jag tror att vi kan jobba oss till att det är en styrka. Just det. Cool. Ja, det är jättekul att följa din framfart. Ja, men fantastiskt inspirerande. Du placerar dig ju bra och har gjort så nu de senaste 2-3 åren liksom, i världskuppen och även på OS. Så det är alltså sjukt kul att följa. Ska vi prata om träning? Hur tränar du? Min träning? En tuff träningsvecka. Nu har du varit i Italien, så absolut. Men nu är du hemma och du har kurerat dig från lite sjukdom. Men låt säga, du är på hemmaplan, du har en tung träningsvecka. Hur ser den ut ifall du får ge oss i förhållandevis grova drag? Men gå så djupt som du vill. Ja, grova drag. Det är ju sommartid så har vi ofta 2 intervallpass per vecka. Så det är 2 högintensiva pass. Och däremellan så blir det ju väldigt, väldigt mycket timmar. Kanske 1-2 styrkepass brukar jag också ha under sommaren. Så 2 intervallpass, 2 styrkepass och däremellan så är det ju mycket A-träning, distansträning som vi kallar det. Och då är det ju alltid från 2 timmar till kanske 5 timmars pass. Och tränar väl ungefär, men en sån vecka kanske ligger mellan 25-30 timmar totaltid. Så att det blir ju mycket träning. Det blir det. I distansen varierar mellan rullskidor, mountainbike, löpning eller har du någon viss specifik fördelning som du tycker behöver vara? Eller är det helt fritt? Det är ingen specifik fördelning utan det är ju rullskidor klassiskt, det är ju stakning, det är ju rullskidor skate, cykel, löpning. Det jag tycker är också så himla roligt med sommarträning, just att vi kan variera ändå så pass mycket och det viktigaste är ju någonstans att hjärtat får slå sådana veckor. Och jag tror det är nödvändigt och viktigt att variera just för att kunna träna så mycket men ändå hålla sig skadefri och hel. Så ja, det finns ju mycket att pussla med och det tycker jag är sjukt kul att göra. Vilka favoritpass har du om man tar en sån här vecka? Är det för intervallerna eller distanser? Och hur ser de ut? Jag gillar ju intervallpass. Ah, okej. Okay. Mm. Ja. De brukar ju annars vara, eller vet jag inte, känner det på elitnivå, men annars är det ju så ett ångestladdat pass för många. Ja, du försvann bara någon sekund. Ja, nu blinkar hon igen. Hallå. Nu tror jag att hon satte på bastun, tror jag. Ja, det var nog det. Eller jag tror på det. Stänger kameran och börjar basta ett halvt. Ja, vi väntar ut henne. Och sen så klipper jag bara 28 minuter. Det är enkelt. Jag kan göra så här. Så. Hör du mig nu? Ja, jag hör dig. Vad hände? Satt du på ja, det var någon som, ringde. Någon som ringde. Är det som med modem? Ja, nej. Och så på telefonen givetvis. De får vänta. Ja, jag fattar. Men vi frågade precis... Ja, du sa precis, jag frågade, vad är favoritpasset? Och du sa att du gillar intervallet. Ja, kör, ja vad gillar precis. Du?
mina favoritpass en sån vecka är utan tvekan intervallerna. De tycker jag är häftiga. Och få, att man får ladda lite extra för dem. Och då kanske det ofta är ett fartpass som är riktat lite mer mot tröskelträning. Som vi kallar det, när man ligger under mjölksyratröskeln, så typ 4 millimol däromkring. Och då brukar jag ofta köra kanske 45-60 minuter effektiv intervalltid. Så där är en klassiker, kanske 6x10 minuter. Eller 6x8 minuter. Gör ju det ofta på rullskidor. Och jag gillar ju lite extra när man kanske får köra ett sånt pass på ett rullband. Det tycker jag är kul, att liksom få köra på ett rullband, konstant lutning, diagonal. 6x8 minuter, 2 minuters vila. Just för att det är ju ett sånt pass också som jag använder väldigt mycket, som avställningspass kallar vi det. Att det finns, jag har så mycket siffror och liksom så mycket data nedskrivet från sådana pass. Så för mig så blir det en ganska tydlig formcheck vart vi står, och det går ganska tydligt att och följa den över en försäsong om man kontinuerligt får in sådana pass. Just det. Skulle du säga att du är starkare där än i, alltså distanserna kanske inte jämför emot, men mot dina, liksom, dina lagkamrater, är din styrka just intervaller och tröskel och den biten? Alltså om ni jämför era sprintpass, om ni nu ens gör det. Nej, vi jämför nog sällan så, utan bandpassen är ju verkligen ofta individuella. Alltså de gör ju jag, och där har jag stenkoll på vad jag gör, och jag bryr mig nog väldigt lite i vad andra gör på rullbandet, utan ser väldigt mycket till min egen utveckling där. Jag tycker att det är väldigt kul med de passen, just att jag får följa min egen utveckling och att det är fokus. Så det ska jag säga är ett riktigt favoritpass under försäsongen. Och sen det här andra intervallpasset, det kan ju bli ett lite tuffare pass då. Och det brukar vi kalla för ett sånt typ av pass kan vi brukar vi kalla för blockpass. Och det är egentligen ett väldigt typiskt sprintpass där man gör olika intervaller i block. Så ett block kan vara 90 sekunders intervaller och vila 90 sekunder till exempel. Och så gör man det 4 gånger. Sen vilar man lite längre och så kanske man kör 15-15. Så att det är väldigt många olika typer av intervaller i block. Intervallblock. Så det tycker jag är väldigt kul. Och det blir ett väldigt tufft pass. Ja, men lite VO2max inspirerat om man säger. Ja, men verkligen. Och liksom väldigt sprintbetonat. Och hög fart och mycket mjölksyra. Så att det är kul. Och det är väldigt kul att köra tillsammans. Så att det gör jag ju helst med Jonna. Framför mig så att säga. Så. Ja, men det kan jag tänka. Men det som är så bra, så har man någon, i och med att ni är så pass jämna och så duktiga bägge två, så gör ni hjälper varandra att pusha varandra till nya nivåer. Ja, verkligen. Och det är perfekt ett sånt pass där det verkligen ska vara all out och liksom full körning. Då kan man ju verkligen spåra varandra till nya nivåer. Så det tycker jag är kul. Det var väldigt smart pass. Jag tänker rent så här mentalt, om man kör ett 4x90 sekunder, att man vet att då är man slut efter det, men nästa pass så är det bara, nästa block är bara 10x15, eller alltså man har olika upplägg på dem. Så ja, exakt. Alltså det varierar lite, man lägger i topp-registret eller kanske bara på 98% av max, och 95 och 99 och 100. Alltså. Ja, men verkligen. Någon gång har vi också gjort så när vi var iväg på landslagsläger, att vi bara vet ett block i taget. Så när vi är klara med ett block så står tränaren och bara, nästa block, då ska ni göra det här. Så att man vet liksom aldrig riktigt när man är klar och vad som väntar härnäst. Så det är en liten annan touch på det hela. Ja, det kan jag tänka. Jag satt och så här, är det bra eller dåligt för egen del? Så här, jag tror att jag hade sparat mig, för jag vet ju inte om jag måste så här, ha lite kvar för nästa pass. Ja, det är jätte. Jag tänkte lite samma första gången jag hörde det. Ja, och jag var så skeptisk. Jag bara, men herregud, ska vi inte få veta vad vi ska göra? Det kommer inte bli bra. Men det blev ju verkligen, när vi körde i grupp, så då var det ju verkligen all in från start till mål. Så det var, ja, det blev ett bra pass. Jag fick ju äta upp det där om att det inte skulle bli så bra.
Ja, jag får testa någon gång. Bra tips på pass. Mm. Att jag inte ens tänkte utanför min lilla box om att man kör ett intervallpassblock, utan man faktiskt, man kan ju ha flera block. Alltså, Ja, det blir väldigt kul. Väldigt kul pass. När det hela tiden liksom händer någonting nytt. Och, ja. Ja, så det är ditt favoritpass skulle du säga då? Ja, men det ska jag säga ligger väldigt högt upp på listan på favoritpass. Okej, okay, bara lite variationer. Variation och intensivt, då förstår jag. Och så och gärna hemligt, kul. Ja, mycket fart. Ja, mycket fart, okej. Okay. Om vi ställer en liten öppen fråga. Vad vill du bli, eller ja, öppen, vad vill du bli bättre på? Vad är det du saknar i din, för att ta, om man säger, ett kliv till? Vart är utvecklingspotentialen och du får se lite? Ja, hur ska jag förklara det på ett bra sätt? Men jag vill ju liksom kunna åka 3-3,5 minuter riktigt, riktigt fort. Och där tror jag liksom att det finns fortfarande ganska mycket att hämta. Att liksom kunna smälla på från start. Och verkligen liksom få ut all min kapacitet på 3,5 minut. Det är någonting som jag verkligen jobbar på. Och är kunna göra det. Ja, förlåt. Är det toppkapacitet du pratar om då? Eller är det en sprint i 3 minuter eller efter en stund? Eller är det jämn fart? Eller så jag bara försöker, vad i den här 3,5 minuterna är det du vill bli bättre på? Ja, men en helhet. Att liksom kunna disponera eller åka liksom 3-3,5 minut väldigt, väldigt, väldigt fort. Och sen att liksom klara av att göra det i en prolog, kvart, semi och final. För att jag har ju upplevt att jag till exempel ofta har ju liksom tidigare haft väldigt svårt att åka en prolog, att åka 3 minuter fort själv. Ja, men blir väldigt stressad och det är ju, 3 minuter är ganska svårt att åka. För att det är ganska kort liksom. Och verkligen liksom kunna smälla på och klara av att åka riktigt, riktigt fort. Det tränar jag mycket på just nu. Just det. Har du stumnat någon gång för att du har misspacat, om man säger? Är det som kan vara en utmaning? Ja, men det kan jag ha absolut. Den där OS-finalen bland annat så, så har jag ju fortfarande mardrömmar om sista backen. Ja. Så att man kan absolut stumna, speciellt uppe på hög höjd. Ja, hög är det svårt att säga till ditt försvar. Ja, det är riktigt. Det är en utmaning. Det är en utmaning. Och kör för det. Ja. Ja, nej, hög höjd är ju, och jag är ingen höghöjdsspecialist. Vissa kan ju liksom kanske till och med eller prestera väldigt bra på höjd. Det är väldigt individuellt. Men jag är inte en av dem som trivs jättebra och tävlar där uppe. Men du har varit uppe på dundret ett antal gånger, antar jag. Vad sa du? Du har varit uppe på dundret och vänt ett par gånger, antar jag. Vad är det? 600 meter? Ja, exakt. Du bor ju ändå väldigt högt upp i Sverige. Ja, jättemot faktiskt, tror jag. Ja, jättemot inte. Det är lite nedförsbacken av Sverige. Du har testat. Ja, jag har testat. Det känns inte. Nej, det är, nej, nej. Också. Det är ju 220 mil liksom. Men det är ändå nedförsbacke i snitt. Ja, i snitt är det faktiskt där. Vad ska jag säga? Vad har vi missat här nu? Vi har massa roligt egentligen. Men jag tycker vi har haft ett bra avsnitt. Vi har massa spännande frågor. Jag vill se också, veta vart vi ser det framöver. Kommande tävlingar och sånt. Ja. Vi drar upp till Trollhättan på Alliansloppet till exempel. Där var du med för ett par år sedan. Och var ser vi dig? Jo, men Trollhättan. Du kommer dit. Vad roligt. Ja, planen är att åka något race i Trollhättan. Så får vi se vad det blir. Vi har faktiskt landslagsläger i Torsby precis innan. Så vi får se vad det blir. Vad det blir för tävlingar där. Men något race i Trollhättan blir det. Coolt. Nu var jag så här, inför ska jag säga Torsby precis innan. Men det beror på vilka mått man mäter med. Ja, det är bara en dagsutflykt. Dalarna, Västra Götaland. Alltså, det är runt hörnet. Ja, det är runt hörnet. Ja, vad roligt. Det var jättekul att se dig i sådana fall. Om vi lyckas se syn på syvarna. Det blir superkul. Och så gör man så bäst, man följer det på Instagram och Facebook, framförallt Instagram. Där du är väldigt aktiv och lägger ut mycket, väldigt mycket fina bilder från när du tränar. Det ska bli kul att se din utveckling framöver och vad du tar dig an. Jag rekommenderar att laborera med bikarbonat, det finns roligt där. Och teoretiskt i alla fall, men det skulle funka med allt vad innebär. Då får du upp med fetalanin och bikarbonat. Ja, jag ska uppdatera er hur det går.
Ja, det får du jättegärna göra. ja, men jag tror faktiskt att vi är nöjda där, tror jag. Ja, men jag tror också det. Ja. Vi har gått igenom det mesta vi tänkte på inför. Om inte det är något speciellt som du vet, som ja. Typ så här, det här måste världen veta om mig just nu. Ja, eller, exakt. Liksom. Vad vill världen veta om mig som inte har frågat? Bra fråga. Jag tror faktiskt att ni har berättat det mesta som världen behöver veta. Ja, men så pratar en klassisk norrlänning. Jajamän. Ja, det är gott. Ja. Du, Emma, tack så jättemycket för att du ville vara med i podden igen och njuta av bastun, Kalix och lite sommarvärme innan dags och andas kall luft igen. Ja, ja. Tack själv. Tack. Ja. Ha det riktigt underbart så syns vi snart igen. Gör vi. Ja, ha det jättekul. En sak till innan vi avslutar. Du har ju en kompis med en podd. När tror vi får se dig i Lisa Vinsa och Ebbas podd? Ja, det har jag också frågat många gånger. Så lyssnar de på det här så kan de ju få en liten känga då. Bra, vi ser ifall det här snappas upp ute dem och slår till i morgon. Sista skängen, kängan vi skickar nu här. Ja, vi lämnar det så. Vi lämnar det så, ha det gött. Ha det gött, hej. Ha det gött, hej.